Hej allihop och varmt välkomna till en ny video här på kanalen. I lördags släpptes en riktigt fin SBC och en riktigt fin flashback, nämligen Roman Alessandrini. Så vi har äntligen en riktigt fin högerytter på spelet. Så jag tänkte att vi skulle göra en review på honom idag. Och vill ni se fler reviews så släng en like och kommentera vilken spelare ni vill ha en review på. Och här har vi då laget, ett 85 ratat lag. Bara en massa trailers för mig, så att det var riktigt nice. Både gratis. 85 ratat lag med en Team of the Week spelare. Och här har vi han. FIFA 18 legenden Roman Alessandrini. Där kommer han utstapplandes med sin krycka. Men boom. En liten piruett. Liten volt kanske. Så här har vi han då. Alessandrini. Jag har kört 5 matcher med honom idag. Och gjort 6 mål. Jag har nämligen 2 matcher i Weekend League med honom och 1 mål. En fransk högerytter ifrån... ska vi se vad klubben heter. Qingdao Qinghai. Qingdao Qinghai. Nice. Och han spelar i den kinesiska ligan. 1,73 lång. High medium. Vänsterfotad. Han har 4 finter och 4 i fel fot. Så det är ett riktigt bra kort än så länge. Och som sagt, han är från Frankrike, kinesiska ligan. Här har vi då statsen han har. 92 i snabbhet, 85 i skott, 82 i passningar, 87 i dribblingar, 55 i försvar och 76 i fysik. Så lite stats som sticker ut då. Jo, han har 93 acceleration och 91 maxfart. Så en riktigt snabb spelare. Han har 93 i skottkraft utan att boosta något och 89 i långskott. Lite låg avslut kanske. Men det kommer vi boosta med kemistil. 4 anfallsposition. Sen har vi bra. Okej passningar, 81. Kortpass, 88 i skruv. Det är riktigt bra. 83 i blick. Sen har vi dribblingarna. Det finaste av allt. Han har 97 i rörlighet. 90 i balans. 85 i kyla och sen har han ju runt 85 i resten av på dribblingar. Så det är ju riktigt kanon. 81 i uthållighet, lite lågt kanske. Hade önskat att han var lite högre där. Men även väldigt hög aggressivitet. Är någon som vet vad det gör? Kan ni kommentera? Jo, de är väl lite benägna på att få gula kort, gå in lite hårdare i tacklingen kanske. Sen har vi då flärd och skott med utsidan, vilket är riktigt bra. Det är ett riktigt bra kort där. Och han kostar ungefär 115k just nu. Och han länkar ju med rätt så mycket spelare. Dels så har vi den kinesiska ligan där vi fått väldigt många fina kort. Vi har Talisca, Oscar, Paulinho bland annat. Teixeira också. Man kan länka ihop med dem och vi har även alla dessa fransmän. Vi har med de billiga, Sissoko, Martial. Men vi har även de dyra i Mbappé och Kanté. Så att det går ju att få in den här killen i många lag och jag kommer få in honom i mitt nästa Weekend League-lag. Tillsammans med en joker. Kommer inte berätta vem det är än. Utan det får ni se i en video framöver. Men vi kommer sätta ut honom på högerytten. Vi kommer ta bort Rashford och Firmino ifrån det här laget. Sätta ut honom här. Bort Firmino där. Sen kommer vi elaborera om lite så får vi se. Just nu har vi satt dit en guldfot på honom. Så då kommer han få mer skott, dribblingar och fysik. Så vi boostar hans styrka, vilket han behöver. Vi boostar resten av dribblingarna som inte är över 90. Och vi boostar även avsluten. Rätt så kraftigt. Men jag tycker att vi hoppar in i lite matcher och ser vad han går för. Så vi byter in Alessandrini på anfall. Bara för att få honom upp i centrum. Alessandrini. Här har vi en. Han skickar ju Alessandrini. Dåligt. Har vi en då? Här har vi Alessandrini. Nära att vi lyckas mot The Bridge. Rafa Varane. Alessandrini. And back for Dembele. Vilken passning. Vilket skott! Roman Alessandrini. Bara dundra in bollen, stolpe in.
Så ska det se ut. Bridge. Bridge them. Straff? Ingen straff. Possession lost, intercepted. Offside. What can the Black Cats do from this position? And threaded through by Mbappe. Vilket mål, vilket mål av Ousmane Dembélé. I djupet, i djupet, i djupet. Ja. Och vad vi strular till lite där. Nej, vad starkt av honom. Vi skulle ha gjort en fake stopp där och sen stannat upp och lett in i andra hörnet. Rashford couldn't keep it. We're now inside the final 20 minutes of the game. Åh, vilken löpning. Boom, sa det! Vilken prestation av Alessandrini. Mycket bra. Liten filla krokett som bara dundrar in i mål. Märks ju av att han har hög skottkraft. Alessandrini. Really forceful play to win the ball back in that position. Kyligt, säkert Alessandrini. Lite tur där med kollisionen med varandra, men det är sånt bra spelare får med sig. Gratismål, Alessandrini. Jajamän. Det förtjänar vi inte, men det tar vi. The host of really controlled possession, really starting to dictate. Could reduce the deficit. Mycket bra, Alessandrini. Mycket bra straff. Vilket mål, vilket mål, Marcus Rashford. Ben Franz Bingham, Alessandrini. Synd. Alessandrini. Jajamän. Vi får en rage quit från honom. Det var hans fel fot faktiskt. Han är vänsterfotad och det var hans högerfot. Riktigt bra skott. Där då, vi har kört cirka 4-5 matcher med Alessandrini och ett riktigt bra kort för 100k. Och mitt spel var ju inte det bästa då. Herregud vad dålig jag var. Var trött efter Weekend League. Hade en riktig Weekend League bakfylla. Vi spelade riktigt dåligt helt enkelt idag. Men vi gjorde ändå
5 mål på cirka 5 matcher. Nej, han gjorde 6 mål på cirka 4-5 matcher, så att det är ändå godkänt. Vad ska jag säga om det här kortet då? Han kändes som han fick med sig väldigt mycket i kollisioner och så. Kanske har med aggressiviteten, jag vet inte. Men man känner att han har hög balans. Även att han har sjuk skottkraft. Vi såg det ett av målen när han bara dundrade in bakom Alisson. Men tycker jag att den är värd att göra, Alessandrini? Absolut. Om ni kan få in honom hyfsat enkelt, även bara ha en som supersub. Det beror på lite hur er klubb ser ut, om ni har mycket untradables, mycket spel i klubben. Men jag tycker absolut att han är värd att göra. För 100k får ni den här spelaren för. Det är absolut värt det. Jag tror det var allt för idag. Hoppas att ni har gillat den här recensionen utav Alessandrini, Flashback. Och som sagt, vill ni se fler recensioner så skriv gärna en kommentar på vilken spelare jag ska recensera. Så var det allt för mig. Och ni har det så bra. Ha en bra vecka. Hejdå.